Tillbaka till Itsamodi 23. Då tänkte jag göra en ny vlogg. I den här vloggen så är Mohammed med mig och Webb och Dorgan där framme. Jag tror inte att ni såg han. Men idag så ska vi bara hänga här i klockan är 5. Han har sjungit så där i kanske 10 minuter nu. Så ni kan ursäkta mig. Vi ska gå runt och sånt och chilla. Ni får se vad vi ska göra helt enkelt. I min vlogg så har jag varit i det här stället. Min första vlogg som jag laddade ner. Den heter Min drömbil tror jag kommer inte ihåg. Och den där fett fina bilen som jag visade. Men återigen en gång till så har jag inte gått in med dem. På grund av att jag ville filma till er och sånt. Men jag försökte göra en grej. Typ sådär filma alla bilar sådär. Sen göra musik. Men sen så fick jag typ som en, inte varning men typ en grej av personalen. Då fick jag inte filma. Ja, då fick jag inte filma och så. Men de har varit väldigt snälla mot mig faktiskt. Och jag vill tacka dem och sånt. Men nu väntar jag på mina kompisar. Så tills de kommer så kanske vi gör något roligt i kvällen. Nu är klockan 5:30 typ. Jag fattar hur länge jag har varit här. Men jag vet inte, det händer några grejer faktiskt där inne. Jag vet inte faktiskt. Men jag återkommer en gång till sen. Jag försöker reda ut det och sånt. Jag vet inte faktiskt vad de har gjort. När de kommer ut så ska jag säga till er. Där går några personal och sånt. Men ja. När de kommer så ska jag filma. Så jag vet inte, de gick bara förbi mig här inne. Men jag såg dem, de såg inte mig. Men det kanske händer en grej, jag vet inte. Där är han. Där kommer de ut. Men herregud. De tar några bilder. Men där tror jag kommer en. Jag ska filma han om han kommer ut. Där går han. Det är en av dem. Men jag vet inte, jag tror han går ut nu. Där går han ut. Jag ska se vad de gjorde. Vad gjorde ni? Jag fryser ihjäl mannen. Vänta. Nej, vi ska gå in och sen vi får se vad vi ska göra. Jag ser på bilarna. Oj. Tänkte jag kör och sen boom alla bilar klockan. Det funkar. Det var skön bil alltså, kolla. Är du sjuk eller? Tänkte nu jag kör och sen den här bilen går och sen hela affären förstörs. Men här tänkte jag lite vara här med bilarna. Se hur de är och sånt. Mina vänner gick från mig. Men ja, när vi är ute så ska jag filma till för att jag orkar inte göra det nu. Motsett bilar. Kolla Dogge. När ska vi gå ut jalla då? Jag går ut om 5 minuter alltså. Tar bilder. Så kom igen. Men jag orkar inte med dem. Jag ska gå ut nu. Men när de har också gått ut så ses vi. Bossen är knulla din mamma. Bossen är där framme. Eller har en ett foto. Ej, alltså jag går ut grabbar. Kom igen. Jalla, kom mamma. Sista bilen och snart så ska vi gå ut. De har lovat mig att gå ut men tills nu så har de inte gått ut, vi är inne. Men jag tror det här blev en riktigt bra vlogg faktiskt. Men nu ska jag gå ut, jag bryr mig inte om ni går ut. Jag är med dig Momo. Momo? Momo. Nej men vi går ut nu. Jag är här med min kompis, det är fett mörkt, ni kan inte se mig. Eller ja, det är mörkt som sagt. Men nu tänkte jag bara ta hem han och sånt. Ni kan ta det här som del 2 och del 1. Jag kommer skriva i titeln. Del 1 och del 2. Och båda kommer ner samma dag om mina tankar går rätt och sånt. Men ja. Chilla, här finns det ljus. Vänta lite. Hallå. Här blev det lite, ja. Men jag ska bara prata, jag vill inte störa han. Jag kan gå lite fram. Men ja, här kan vi prata. Det är så att jag och min kompis gjorde 2 vloggar idag. Jag tror inte att ni ser bra, men skitsamma. Så det här är del 2 och den som jag laddade ner innan den här är del 1. Båda kommer ner samma dag. Så att nu tänkte jag avsluta videon. Glöm inte att likea den här videon, subscriba på min kanal. Ses vi nästa video. Hoppas ni gillade. Hej då!